pratar min generation. Inte du hos, inte min färsa, inte min mors. Vänder på dygnet lika så bro, men kanske man lär sig när man blir stor. Men sover allt länge, rädd för att det som du säger stämmer. Att jag kastar bort mitt liv och inte blir någonting annat än äldre, äldre, äldre. För det ska skaffas utbildning om det ska bli några jobb. Och hälften av dem man känner, de pluggar med minst 1 miljard i studielån, 10 kvadrat och böcker, strökkurser, högskolenivå till provanställning. Bye bye, för nu närmar vi oss ett halvår. Lite Megas farm, Robert Zimmerman, inga försvarstal. Född 90-tal, men huvudvärken är likadant. Arbetspuls på nätten, glas med vatten och farmaceutikerna slutar verka för länge sen. Så lika bra att kasta panodilerna. 1000 spänn för 2 tabletter, bara huvudvärken släpper. Känns som dagen efter och inte blir det något bättre. Dagen efter, eller dagen efter. Jag vill ju vara som dig, ta det du tar, känner det du känner. Jag vill ju vara som dig, stannar inne här, det är ute som det händer. Jag vill ju vara som dig, drömmer mig bort med huvudet under täcket. Vill vara som dig och jag känner hur det släpper, känner huvudvärken släpper. Ge mig det kvickt, mata mig nu, dela min fix. Späck med din skit, sälj det du har, kräng med det snabbt, det bästa du har. Du säger visa vad du kan, bäst du tar dig för det, alla mot alla. Jag lär mig så snabbt hur jag tar mig fram. Vi marscherar när vi trampar på varann. Vill vara som dig, lär mig så snabbt det går. Vill vara som dig, lät mig skygglapparna på. Blåser det hårt, visst är det kallt. Huvudvärken, du inbillar dig allt. Plunga nu hårt, inget är sant. Huvudvärken, du inbillar dig allt. 1000 spänn för 2 tabletter, bara huvudvärken släpper. Känns som dagen efter och inte blir det något bättre. Dagen efter, eller dagen efter. Dagen efter, lite som klockan 5 över redan sen. Dagen efter, mitt i veckan, vägen hemåt och känslan aldrig mer. Dagen efter, kuggade tentan, Tyskland, dagen det. Känns som dagen efter det. Tyvärr så verkar det komma in. Dagen efter, och så malde det på som samma dag som igår. Men det är dagen efter, uppfyll kraven du får. Kompis, kameran går, för det är dagen efter. 2 tabletter Matrix, men vilken valde jag då? För det är dagen efter, 2 tabletter och det känns som att jag svalde det blå. Precis som att de talar modern, kallar oss läggar och snackar om när de var barn. Ung jävlar om idag, farfars faran kallar det samma sak. Kallar oss 80-talister, individualister. Men kanske bara tänker vi för mycket, precis just det huvudvärken sitter. Yeah. Jobb, skola, fritid. Förlåt mamma om jag bara blir vad jag blir. Ångest är vår arv, del av våran huvudvärk. Den är inbyggd, trigga har begäret. Sitter på något svagt ställe. Känns som dagen efter. Någon måste tycka att det är bra när det verkar. 1000 spänn för 2 tabletter, bara huvudvärken släpper. Känns som dagen efter och inte blir det något bättre. Dagen efter, eller dagen efter.